Idag har jag det mycket stora nöjet att välkomna en av Sveriges främsta författare, en tidigare medlem av Svenska Akademin och en före detta Södra Latinelev hit till kanalen. Varmt välkommen Claes Östergren. Tack så hemskt mycket. Väldigt kul att ha dig med här på kanalen, Claes. Tack ska du ha. Vilket är ditt bästa minne från din tid på Södra Latin? Omöjligt att svara på. Jag har väldigt många väldigt goda och glada minnen därifrån. Det är väldigt härligt. Några riktigt dystra, men de flesta är väldigt glada och ljusa. Det är jättekul att höra. Vilket program gick du? Jag gick en linje som då fanns och inte finns längre. Jag tror den existerade bara några år. Det var en tvåårig linje eftersom jag hade gått knappt ett år på ett annat gymnasium. Mm. Och där vantrivdes väldigt mycket och då sa rektorn där att du kanske inte passar i den här skolan, men du kanske skulle passa bättre på Södra Latin. Vilket inte sa mig speciellt mycket då. Men för all del så han fixade in mig där och jag jobbade ett halvår och sen började jag på ny kula. Och då tyckte jag att 2 år räckte. Det var en social linje, naturvetenskaplig gren. Okay. Med dramatik. Oj, det var mycket olika saker. Det var helt hopplöst och jag tror inte, den skulle ha gett behörighet till vissa högre utbildningar, men jag tror inte att jag tror jag hade fått komplettera i efterhand, men så hette det inte då. Mm. Men jag kan säga att jag har visat upp mina ganska utomordentliga skolbetyg vid 2 tillfällen sedan dess. Så kan man säga att det var en kombination av samhällskunskap, biologi och teater ungefär? Grovt sagt, ja. Och vilken var din favoritplats på skolan när du gick där? Du tänker byggnaden som sådan? Ja, precis. Hade du något litet hörn som du tyckte extra mycket om? Ja, det var väl kanske nästet där på nedre planet där vi hade vår litteraturcirkel som jag ledde under ett år där. Där trivdes jag ganska bra, eller jag trivdes överallt. Jag tycker byggnaden är fantastisk. Det är den verkligen, både utvändigt och invändigt. Absolut. Och vi hade lektioner utspridda över i princip hela huset. Och det såg väl i stort sett ut som det gör idag. Och jag kan tänka mig att din favoritplats idag är nog den så kallade musikkorridoren. Jag kan inte det där nu. Nej, men du har säkert rätt i det. Ja. Vilket år tog du studenten? 73. Okej. Och hur såg studentfirandet ut på din tid? Inte alls. Det var extremt begränsat. Det var möjligtvis några klasser kanske som blev hämtade. Men det var totalt ute. Det var totalt ute att till och med, i alla fall i de kretsar där jag rörde mig, att ens ha studentmössa. Till och med det var väldigt spartanskt. Ja, det var väldigt, det var fester. Naturligtvis. Okay. Det var väldigt massa fester. Allt för många kanske. Men det där studentfirande som vi ser idag och som mina barn sedan dess har begått, det hade vi inte alls. Alltså det var inget. Det var en parentes av där det var ganska ointressant. För både före och efter 73 så verkar det vara absolut. Men där, just där någon gång i början på 70-talet var det en svit av år där det var väldigt begränsat. Det här, hämta med bilar och just det. Men tjejerna var väl vitklädda och några killar var väl lite uppklädda examensdagen. Men nej, det var annorlunda. Ni kanske fick dricka ett glas bubbel i alla fall. Det hade vi nog gjort ändå, vid andra tillfällen också. För den det låter väl utsökt trevligt. Ja. Tycker du att utbildningen på Södra Latin har hjälpt dig i det verkliga livet, som i Svenska Akademin till exempel? För mig innebar de där åren, det blev ju alltså inte mer än 2 år, men det känns som 20. Oj. Och de var för det första väldigt innehållsrika, jag lärde känna, fick vänner där som jag fortfarande umgås med. Det är ju fantastiskt. Jag har en vän där, Thomas. Vi har firat sommarlov sedan 1973. Oj, wow! På samma plats i princip. Och andra vänner också som kvarstår. Det gav en inriktning. Mm. Både litteraturen och teatern och i viss mån också musiken.
det var ju inte alls så stor konstnärlig inriktning då. Det här var ju gryningen på den konstnärliga inriktningen. Ja. Den hade alltid förekommit i viss mån där, även innan jag kom dit. Men då började det och sen blev det ju mer och mer av den morgonen. Men jag fick avgörande impulser. Det är där. Kul att ja. Och det var så fundamentalt annorlunda atmosfär där mot den skolan på Kungsholmens gymnasium som jag gått. Ja, det var Kungsholmens gymnasium, ja, okej. Det var inte roligt då. Nej, jag förstår det. Nej. Även idag är ju skolorna som lite konkurrenter skulle man kunna Jaha, säga. Ja, det kanske är så. Ja. Ja. I alla fall formellt sett. Det var lite lustigt. Ja. Ja. Och upplever du att skolan har inspirerat dig i ditt skrivande? Ja, men definitivt. Mm. Det är samma som det föregående svaret. Att det var väl där det kom loss, så att säga. Aha, okay. Jag var inte ointresserad innan och tyckte om att läsa och skriva, men där fick det en avgörande impuls in mot det skönlitterära, så att säga. Det är kul att höra. Mm. Och kan man se skolan i några av dina böcker, att den nämns på något sätt? Ja, men i den första så definitivt. Mm. Det är ju en gymnasistroman, kan man säga, med absoluta spår därifrån. Mm. Vilken av alla dina böcker vill du tipsa tittarna om? Nej, men jag kan inte. Det är faktiskt omöjligt. Det finns ingen jag skäms för. Och det är många är tämligen olika. Och både till tema och till, kanske inte till stil, men till utförande. Det finns långa och det finns kortare. Ja. Någon sorts instegsbok. Det är nog bra. Lite lättläst kanske. Ja, för dem i... Om vi ska säga så i din ålder så skulle jag nog kanske säga Fantomerna skulle jag kanske läsa. Men det är kanske en dum fördom. När jag var i den åldern läste jag Dostojevskij och det var inte precis några sådana där, vad ska vi säga, flörtiga ungdomsskildringar. Nej, definitivt inte. Så att det finns unga människor som läser ganska jobbiga böcker idag. Mm. Så att, nej, men det går inte att säga, men den har ju någon sorts... Det är en berättelse om uppväxt och en far som dör och klassfrågor och även en sorts bildningsroman, kan man säga. Det låter väldigt intressant faktiskt. Det kan jag rekommendera alla att ta en titt på. Ja. Men den är också skriven för 45 år sedan. Ja, så att, ja, mycket har hänt sedan dess. Verkligen, men det kan ju ändå bli en intressant tidsskildring. Det är det definitivt. Mm. Det är det absolut. Och bortsett från dina egna böcker, har du någon favoritbok utanför dem? Sagan om ringen till exempel. Sagan om ringen har jag aldrig läst. Aldrig läst? Jag har påbörjat den vid ett flertal tillfällen men aldrig kommit in i det. Och den här sommaren har jag till exempel läst Almqvist, Törnrosens bok, som är väl 3000 sidor eller någonting sånt där. Oj. Fantastisk, fullständigt enastående, bra, intressant, givande, modernt, skrivet för 1820-1830 runt där. Så det är ju gamla grejer men känns helmoderna. Det är så. Ja, väldigt intressant. Och jag skulle säga med ett ord som vi använder, väldigt flummigt. Just i positiv bemärkelse. I positiv bemärkelse. Det är ett skällsord ibland idag, men då var det ett gott betyg. Ja, jag förstår det. Ja. Men Sagan om ringen kan jag definitivt rekommendera. Jag vet, jag har sett filmerna som du säger. Ja. Men där, just den där fantasy-grejen har aldrig varit någon riktig kul läsning för mig. Men kanske kommer. Mm. Kanske kommer, men det är likadant. Jag har en mängd olika författare och enskilda böcker som jag håller högt. Och det är så väldigt svårt att välja ut någon enstaka. Jag förstår verkligen det. Ja. En väldigt omdiskuterad fråga i skolvärlden är ju skolmaten. Hur var skolmaten på din tid? Jag har, i lägre år i grundskolan så var det förfärligt. Det var fruktansvärt, måste jag säga. Det var... Men den på Södra Latin, jag minns nästan aldrig att jag inte tyckte att det var gott. Jag har alltid varit begåvad med god aptit, så att luncherna var absolut trevliga. Ja, vad härligt att höra. Ja. För ofta hör man ju skräckhistorier från mor och farföräldrar och sådär. Ja, men det var, jag menar, jag började i skolan 61 och sen på 60-talet, det var såna här gummipotatisar och levergrytor och det var ju direkt äckligt. Mm. Absolut. Hade du någon favoritskolmat? Alltså det var en sån där skön spaghetti med köttfärssås. Spaghetti var väldigt mjuk och väldigt tjock och sedan länge kokt och köttfärssåsen var
väldigt okryddad, men jag tyckte det var sanslöst gott. Jaha, härligt. Sen tycker jag tycker om sjömansbiff och kåldolmar och sånt. Mm. Det kunde man faktiskt få även då. Oj, om det ska vara lite extra kulinariskt kanske. Ja, det var kåldolmar som är så bökigt att laga, men det tycker jag tycker om husmanskost och det var ju lite åt det hållet. Enligt vad jag har hört så var du bråkigare på skolan förut, och hur upplevde du din tid på Södra? Ja, det var verkligen inte mycket bråk. Nej. Det kommer jag inte ihåg. Alltså fysiskt våld förekom, kan inte minnas. Nej, men det är samma idag. Det är väldigt tryggt och lugnt faktiskt. Ja, det jag kan inte minnas att det var några sådana grejer. Det är klart att folk slog sig i gymnastiken eller någon som fastnade i trappräcket med knät och fick... Ja. Det fick komma dit brandmän och ta loss. Oj då. Ja. Men det var väl också undantag. Mm, det kan hända överallt också. Ja. Och hur såg betygssystemet ut under din tid på Södra Latin? Åh hjälp, det var 1-5. 1-5? Ja, det var det. Och nu är det A-E ja, och F då. Just det. Jag vet, men för att jag har ju, mina barn har ju helt andra betygssystem. Mm. Men det var 1-5. Ja. Hur var lärarna när du gick Södra? Ja, men de var ju en underbar blandning av väldigt gamla stofiler som har varit där väldigt, väldigt länge. och lite yngre. Mm. Om jag ska framhålla någon så var det ju Åke Englund som var min engelsklärare som jag fortfarande har kontakt med. Ja, fantastiskt. Det är en äldre herre idag. Men vi har brevväxlar och han var ju så bra en lärare kan bli. Det kan inte finnas. Du får ju tipsa honom om kanalen kanske. Det ska jag göra om han har sådana tekniska faciliteter där han bor. Men det ska jag göra. Men han var en intellektuell och rolig pedagog och dedikerad sitt ämne. Mm. Och jag tror han hade franska också för den delen. Men då läste inte jag franska på gymnasiet. Mm. Men ja, och han hade väl... ganska jobbig klass som jag gick i. Den var väl lite blyg. Ah, ja, okay. Försagd och gick inte loss på allting som han föreslog. Men han... det var en energisk person som jag har all respekt för. Det är lite samma idag. Det finns ju både mer liksom nya lärare och sen finns det ju de som har jobbat på skolan i över 30 år. Min mentor exempelvis Kjell har ju jobbat på Södra i över 30 år. Ja. Och han är ju fantastiskt bra verkligen, måste jag säga. Ja, men det räcker nästan med att ha en eller ett par bra lärare. För att, men sen var det ju sådana som var lite trötta och som hade lite svårt kanske att... uppamma intresset för precis. Sitt ämne och var väldigt begränsad till just sitt ämne. Och att vara lärare är ett tufft arbete. Definitivt, men även idag, jag har faktiskt inte träffat på en dålig lärare på Södra Latin faktiskt. Vad skönt, det är fantastiskt. Alla är jättebra eller bra faktiskt, och det är jättekul verkligen. Är och avslutningsvis, vilket ämne tyckte du mest om när du gick på gymnasiet? Jag tyckte mycket om svenska naturligtvis. Mm. Om det fanns egentligen inget, nu är det så tråkigt svar så du baxnar, men det fanns inget ämne som inte var intressant. Ja, men det är ändå kul att höra. Sen hade jag teater som tillval och det var ju väldigt betydelsefullt också. Mm. Inte bara för att man själv fick repetera och spela grejer. Vi framförde ju grejer på morgonsamlingarna också som sketcher och små saker. Ja, det fanns så nu mer. Absolut. Ja. Även på den tiden. Det finns ju samlingar även idag faktiskt. Oh ja, men det var ju en höjdpunkt. Det var varje fredag morgon som jag minns det. Som idag. Ja. Nej, men där showade vi en del. Men också att då ingick det denna enorma förmån, eller det var ett krav. Ni ska gå och se den och den föreställningen. Ah, okay. Då fick man fribiljetter. Och som jag minns det kan vara att jag minns fel, men jag minns det som att vi gick på teater vissa veckor, 3 gånger i veckan. Oj, okej, wow. Men det var ju sällan en vecka utan en teaterföreställning. Oj, alltså vilken bildning man måste ha fått. Något så enormt. Och det här var ju under, det här början på 70-talet, det var ju alla de stora skådespelare som nu är borta fick man ju se då live. Och bra platser och det var en enorm förmån. Ja, vilken ynnest, verkligen. Verkligen. Ja, men då får jag tacka dig så mycket för att du var med, Claes. Det var en stor ära och superkul att ha dig här, verkligen. Ja, men vi har ju bara börjat.
Ja, precis, Marcus. Vi kommer hålla på i flera timmar, tror jag. Ganska länge. Ja, det finns ju mycket att prata om kring Södra Latin. Men ja, verkligen jättetrevligt att ha dig här. Och jag vill uppmana alla tittare att kolla in Claes böcker, tycker jag verkligen att ni ska göra. Och glöm inte heller bort att prenumerera här på kanalen. Tills vi ses nästa gång. Hej då! Hej då!